Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi öppna inget mindre än adventskalendern ifrån Clarins, I don't know how to say it, men det är i alla fall Clarins. Det är vad jag tänker kalla det nu. Okej, det här är en liten sliv så jag ska få bort den här klisterlappen. Jag har fått den här skickad av mig, eller till mig, av Clarins. Men oj, det var innehållet, men jag har ingen aning om vad som är i den, precis som vanligt. Och så undrar ni, vem fan är den här snubben då? Tjing tjing, jag heter Margareta. Så här år så öppnar jag över 100 adventskalendrar. Jag har redan öppnat över 100 adventskalendrar i år. Och vi börjar närma oss något typ av slut på den här adventskalendersäsongen. Med det sagt så ska vi idag hoppa in i Clarins julkalender 2023. Och I'm excited, alltså Clarins har ofta en adventskalender, ibland till och med två, ibland till och med tre, men väldigt väldigt sällan i Sverige. Men i år så finns den alltså att köpa på den svenska marknaden, ingen knuslig dusslig. Och idag så tänker jag helt enkelt att vi ska öppna den här tillsammans. Glöm inte bara att prenumerera på min YouTube-kanal om du tycker om skönhet, mycket energi, smink, resevloggar, vloggar, om du bara vill vara snäll mot mig, whatever. Idag ska vi alltså hoppa in i den här och ni trycker på prenumerationsknappen. Nu öppnar vi Clarins adventskalender 2021. I lucka nummer 1 så har vi en full storlek och vi har balm eller beauty flash balm. Och det här är alltså en, vad ska man säga, man kan använda det som en flera saker. Som en dagkräm, som en mask, som en punktbehandling blanda i din foundation. Det är verkligen en sån här riktig multiprodukt, det här är 50 ml. Väldigt generous av dem. Det står så här: beautifying eller beautiful looking skin in a flash. Apply a thin layer to the face, do not massage into the skin. Apply makeup soon afterwards. Use as a mask, apply a thicker layer and leave on for 10 minutes. Remove any excess using a cotton pad. Och den är riktigt riktigt härlig. Det är verkligen en sån Cinderella kur liksom. Nu letar vi efter lucka nummer 2. Gud vad det var svårt att hitta den här. Här är tvåan. Den här kalendern var verkligen svår att hitta numren på. Vissa kalendrarna blir jag svär knäpp i huvudet av. Jag kan hitta hur länge som helst och bara where is it. I lucka nummer 2 ifrån Clarins har vi fått deras Total Eye Lift. Lift Replenishing Eye Concentrate. Det här är alltså deras ögonserum. Jag brukar använda en annan. Eller är det den här? Gud jag känner inte. Det här är en mini size eller man ska säga. Det här är alltså 7 ml, ganska stabil ögonserum. Jag undrar, det här är nog kanske den jag brukar använda. Den är i alla fall stor i glas med pump. Och om det är samma som jag brukar använda, jag blir lite osäker nu bara, så är den svinigt bra. Lift Replenishing Eye Concentrate. Gud, ibland när det är så här långa namn och claims och replenishing och lifting, då bara jag så här. Kan inte bara kalla den blomserumet nästa gång så jag vet vilken det är, så jag vet vad jag pratar om. Om det är den, älskar. Jag gillar otroligt mycket ifrån Clarins, måste jag säga. De har fantastiskt mycket bra sitt sortiment. Så det här är väldigt roligt. Herregud. Här har vi en Clarins SOS Lashes Serum Mascara i Caramel. Den är inte svart alltså. Nej, det är deras bruna. Det här har inte jag testat. Och inte heller i brun, ska jag säga. Lite otippat att vi får en brun mascara ändå. Nej, kanske inte. Jag har inget emot det. Det är i alla fall en mini mascara. Här har vi fyran. Oj, oj. Där har vi deras Hydrating Gentle Foaming Cleanser. En av mina Clarins favoriter. Det fanns en tid. Jag vet vilket det här år det här är. Det kanske är 3 år sedan. Tiden går så himla fort. Då liveade jag med Kix. Alltså Kix Live. Med Scandinavian Cosmetics. Som då är distributören i Sverige för Clarins. Det är Robin också. Ni vet, känner ni säkert igen honom som Elektra. Alltså drag queen Elektra. Men Robin och jag gjorde det ihop med produkter från Clarins. Och inför det samarbetet, när vi liveade på Kix Live, så fick jag egentligen testa allting från Clarins. Så jag tycker att jag har en otroligt bra, alltså jag har bra koll på märket generellt. Och det här är en av deras bästa produkter tycker jag. Det är en väldigt återfuktande rengöring som också verkligen rengör. Du vet, man får den här squeaky clean känslan utan att känna sig för torr. Den är super nice. Femman har vi här under. Det är deras Moisture Rich Body Lotion med chia smör. Och den här
har vi fått i ganska många kalendrar och brukar få i ganska många olika kalendrar. Det här är en ganska fet kräm till kroppen, väldigt trevlig. Ganska basic, men basic till kroppen tycker jag, det är inget fel på det. Det är också en jävligt snygg förpackning, den stora är också jävligt snygg. Sleek, enkel att använda, I really like it. Som sagt, jag gillar generellt det mesta från Clarence. Måste jag säga, det är få saker som är så här. Vad är det här, de är också sjukt bra på att göra foundations. För övrigt, kul att färgerna är lite skräp. Det här är deras Hydra Essential Cream. Och det här är typ lite mer deras typ så här gelkräm eller lätta kräm. Men den är inte riktigt för mig, den är lite mer för normal till oljig combination skin. Och den är, eller nej, det står förresten att det är dry skin. Men för mig som är torr så är den här inte tillräckligt. Jag hade använt den här vintertid om jag var lite mer oljig eller lite mer combination. För min torra hud är den inte tillräckligt. Så undrar om vi kommer få bara, vi har fått mascaran i för sig. Jag tänker om jag kommer få något smink i den här. Och bara för det så får vi det. Lip Perfector, det här är ju liksom en gammal goding. Har de gjort de förpackningarna på de här eller? I think so, den här känner ni igen kanske applikatorn. Men det här är ju alltså deras lipgloss. Och vi har fått den i färgen 21. Och jag vet inte vad jag ska säga. Läppglans och oljorna ifrån Clarence. Ni vet, läppoljan ifrån Clarence är världens bästa läppolja. Det tar jag gift på, jag kommer inte ångra mig. De här är svinigt bra, läppglansen. Fint här också, väldigt såhär baby pink typ. Vad var det, 6 eller? Nej, 7 öppnade jag. 8 då. Ska vi se vad som gör med syn nummer 8. Hand och nail treatment cream. Låt oss. Jag vet inte, jag brukar inte testa så mycket i videor. Åh, jag är tvungen att bli påmind dock. Och jag behöver alltid handkräm, du vet att nu är det handkräm tider. Gud, den här kändes jätteskön. Jag tror inte jag använt den här innan. Den här luktar också väldigt så här klassisk, ni vet, hudkräm, förstår ni? Lite så här, den är lite så här doftsatt. Tänk lite Nivea Dove vibe på ett väldigt bra sätt, ni vet. Lite doftsatt men inte för överväldigande och inget sånt. 30 ml, den här åker rakt i min handväska för jag tog slut på min handkräm som låg där i igår. Så det blir ju perfekt, nu kommer jag vara så himla kladdig inför nästa lucka. Jag tänker mig aldrig för. Vad var du då? 8, då var det 9. Det såg jag här borta. Åh, är det deras toner eller makeup remover? Åh, det här är deras micellärvatten. Det är deras cleansing micellärvatten. Jag gillar ju micellärvatten väldigt, väldigt mycket. Men föredrar en traditionell, ni vet, tvåstegsrengöring. Oljerengöring, vattenbaserad rengöring. Men det sagt, ett bra micellärvatten är svårslaget. Och det här är ett bra micellärvatten. Tyvärr, Clarence, så skulle jag alltid använda ett billigare micellärvatten. För det finns så många bra. Garnier, Nivea och sina. Så kostar noll typ och ingenting. Nivea är ju, den nya är ju vansinnigt bra. Jag har jobbat med Nivea i några svängar nu. Och kommer få, framförallt min Instagram. Ni kanske inte har sett det här men ni kommer snart att få se det. För jag kommer vlogga med Nivea och så snart. Och älskar den. Jag skulle hellre köpa en sån än den här grejen. Simply för att de är typ lika bra. Och de här kostar så mycket mer än ett billigare cleansing balm. Cleansing micellärvatten. Lord have mercy. Det här är deras Hydra Essential. Det här är nattvarianten tror jag. Ja precis. Dag och natt av den här som jag inte älskar så mycket. Jag tycker helt enkelt inte att den är tillräckligt rik för min hud. Because I am dry. Men alla är ju inte dry, dry, dry. But I am. Oj. Här är det 2 saker. Vi ser här. Jag ska bara ta ut dem. Det gillar jag, dubbel lucko. Weaken your inner strength. Det är en revitalizing milk shower. Nej men gud, det är en kroppsdusch det här liksom. Och sen är det en treatment fragrance. Weaken your inner strength and vitality. Jag vet inte, jag vågar inte öppna den här. Tänk om den luktar jätteilla. Okej, oklar lucka. Ja, jag får undersöka det sen. Någon typ av doft i alla fall. Jag gissar att det är något örtigt helvete ni vet som inte jag är så big fan av. Eftersom det är sån här revitalizing, strengthening, tjeshe. Älskar det här. Det här är Clarence Wonder Perfect 4D Mascara i full storlek. Och det är den svarta. Och den här är så sjukt bra. Den har typ en perfekt borste. Och den sitter jättefint hela dagen. Älskar denna. Det här har varit en av de sakerna från Clarence. Förutom läppoljorna som jag pratat om extremt mycket. Kul! Men full storlek också! Wee! I'm excited!
Nu ska vi se, okej, jag ska skärpa till mig. 13 är här borta. Jag ska nog ha den liggande för den är så svår. Jag bara tappar den snart. Här har vi fått deras Massvelt Advanced Body Shaping Body Cream. Den här tror inte jag att jag har testat. Jag har ingen åsikt alls. 30 ml Body Tightening Cream. Shaping, förlåt. Targets Stubborn Fat, Firms och Redefines. I wish. Bodykräm för envisa fettdepåer. Okej, Viva la France. De där jävla fransmännen ibland, de chockar mig aldrig alltså. Relaxing Bath och Shower Concentrate. Mycket dofter då. Jag och mina fettdepåer vill inte dofta lavendel. Så är det bra med det. 15. I 15 så har vi Hydrating Toning Lotionen. Och den här tycker jag också jättemycket om. Jag vet att jag testade den här rutinen. Nu ska vi se här. Nej, okej, okay, jag tror vi har fått den då. Och samma. Det är en dagkräm till som jag testar som en trestegsgrej med rengöringen, tonern och krämen. Och den är svinbra. Jag gillar den jättemycket. Men återigen, jag har inte kommit över hela fettdepåerna grejen. Låt mina fettdepåer vara. I 16 har vi fått en, ja det är deras primer, deras luminous primer, alltså deras lystergivande primer som har en jättefin pärlemo skimmer som du lägger på huden. Funkar jättebra för många hudtyper, eller hudfärger men är förlåt, hudtoner, och sitter jättefint och ger en jättefin lyster under makeup. 17. Exfoliating body scrub, ska du också skrubba bort mina fetter på då eller? Nej, ska du inte göra. Du ska bara exfoliera död, mjukgörande kroppspeeling. Okej, okay, jag kan säga att jag kan inte skaka av mig sådana där saker som fucking kräm för mina fettdepåer, vet jag. Jag har inte den fysiska möjligheten att skaka av mig sådana där jävla idiotgrejer. Man bara ursäkta, jag vill smörja min kräm för att jag är torr. Inte för att du ska smörja bort mina fettdepåer liksom. Vad var vi ens på då? Vem fan bryr sig? Jag vet inte öppna mer. Har vi 17, 18 är bredvid. I 18 så har vi deras Total Cleansing Oil. Den här tycker jag också är bra, men jag tycker inte riktigt att den tar bort vattenfast mascara. Den tar bort vanlig mascara och bra smink, men inte just vattenfast mascara. Dock har jag inte testat den i lite tag, men jag vet att jag har haft den åsikten innan. 19 har vi här borta. Här har vi SOS Hydra som är deras Refresh and Hydration Mask. Det är alltså deras ansiktsmask som är mycket fokus på just fukt. Och den är jättetrevlig. Jag brukade ha den här i mitt makeupartist kit förut. Som en återfuktande mask på en oljigare hudtyp som inte nödvändigtvis ville, jag ville inte lägga fett på dem. Utan jag ville lägga mer, kan jag ta den där antifettet på krämen då? Nej men du vet, jag ville inte att den skulle bli flötigt på deras hud. Jag ville ändå att de skulle ha fukten och förbereda huden ordentligt. Och den här är jättetrevlig till det. Jag kan verkligen rekommendera den här om du har lite mer oljig eller combination skin. It's really good. I would say 19, 20. Har vi, oj, den kommer jag aldrig få upp. Det blir en burk. En gurkeburk. Men gud. Hur är det tänkt att man ska få ut den, ser ni? Åh, jag har inte tänkt på det först nu. Det är fan plast på insidan den här. Det är väldigt sällan vi ser en kalender i den här prisklassen med plast inuti. Det är ju inte kanske det mest hållsamma. Åh, våld. Våld och vaselin. Det här är deras Instant Smooth Perfecting Touch. Jaha. Apply before makeup to wrinkles, fine lines och diluted pores. Ja, ah, det är alltså en pore filling primer. Den här har jag faktiskt inte testat, men jag har inte heller jättemycket, alltså jag har inte stora porer så jag har inte så mycket att fylla igen. Men den är där. 21 har vi här uppe. Och ja, Superlift Bust Beauty Extra Lifting Gel Shapes or Tightens. Jävlar, jag har aldrig tänkt på att Clarence är så jävla mycket fokus på lyft, dra, fettdepåer, bystgelé med lyfteffekt. Okay. 22, det är det jag ska säga. En till liten skrubbeluring. Vi har fått en Refreshing Cream Scrub. Avoid the eye contour area. Jag tror att jag avoidar det helt faktiskt. Nej, nu är jag negativ. 23. Åh, lite mer
lavendel. Det här är från deras Aroma-serie. Och det här är deras Tonic Hydrating Oil Balm med Essential Oils. Och de här luktar hella mycket Essential Oils. Du vet, jag har inte något problem med Essential Oils. Men den här luktar, ni vet, så här kryddigt, lavendeligt, rosmarinigt. Och pick your battles, bitch. This is not it. Alltså jag gillar inte, jag är rent ute liksom. Jag gör inte det. Jag gör inte det. Jag och mina fetter på er får ont i huvudet. Jag ska bara kolla innan jag öppnar 24. Jajamän. Låt oss se vad vi får i 24. Och så är de i alla fall snälla och ger min favorit Clarins-produkt of all times. Det här är Clarins Lip Oil. Och det här är från Raspberry, eller nej, vad skojar, Pitaya. Jag älskar de här, alltså jag älskar de här. Min favorit är Apricot, tror jag, eller? Raspberry, nej, apricot, nej, nej, nej. Jag skit samma, spelar igen, alla är fucking fina. Det här är enligt mig marknadens bästa läppolja. Det har släppt så fruktansvärt mycket läppoljor sedan de här har varit, blev min favorit. Men jag tycker fortfarande att de här är en av de bästa på marknaden. Så återfuktande, härliga, sitter fantastiskt. Älskar applikatorn, älskar förpackningen, älskar allting. Älskar färgerna, älskar hur de sitter, älskar hur de känns. I love that for us. Och med det sagt så har vi wrappat upp Clarins adventskalender 2023. Jag kan ju säga det att jag och mina fetter på er blir, du vet, jag har så svårt att skaka av mig sånt där, du vet. Nu kommer jag tänka på det resten av dagen. Att Clarins vägrar acceptera mina fetter på er. Och vad är det för ord ens? Fettdepå? Är det den här liksom, är det, klämmer mig själv på tutten. Nej, jag vet inte. Det gör mig bara så jävla oklart. Med det sagt så finns det riktigt mycket fina produkter från Clarins här i. Om man gillar Clarins eller är sugen på att testa märket så tycker jag definitivt att det här är en superfin kalender. Nu vet inte jag exakt vad den här kostar eftersom jag har fått den här ifrån Clarins. Men jag tycker att det är en fin kalender. Och mascaran är fantastisk. Den här är fantastisk. Handkrämen känns fantastisk. Very excited about it. Luktar också så gott. Så jag är glad och tack så mycket att jag fick den här utav er på Scangio. Och så hoppas jag att vi syns igen i min nästa YouTube-video. Så glöm inte bort att kika in lite fler för all del. Tryck på prenumerationsknappen. Så syns vi igen snart.